Jag är jätteglad och vi är oerhört stolta över att välkomna Lundin Petroleums ordförande Ian Lundin. Varmt välkommen fram. Välkommen. Ja, tack så mycket. Roligt att vara här. Ja. Jag tror det är tredje gången då. Ja, det uppskattar vi. Ja, det är många som är intresserade av familjen Lundin och framförallt era bolag förstås. Ja. Så är det. Du, ska vi börja det här med elefanten i Nordsjön? Vad är det för något? Ja, elefanten, det var den som farsan var efter hela sitt liv. Ja. Och den hittades till slut 2010. Och det är alltså egentligen efter vi köpte in oss ett bolag alltså i Norge 2003. Alltså efter vi hade sålt Lundin Oil och startat Lundin Petroleum 2001. Och då när vi köpte det norska bolaget så fick vi ett helt gäng av killar som verkligen kände geologin i Norge. De hade varit med Saga och Norsk Hydro. Och de kom upp med den här teorin alltså att det fanns ett stort område som heter Utsira Hai. Okay. Som ligger i mitten av Nordsjön. Ja. Som hade, alltså det var en av de första licenserna som hade skrivits på i Norge 1960-talet. Okay. Och då så kom de upp med en teori att det fanns olja där. Och alla sa att det här är helt omöjligt. Vi har redan borrat där borta, vi vet att det finns ingenting. Men de lyckades övertyga oss att vara där. Och då hittade vi först på den här, vad det kallas för Luno-fältet. Nu heter det Edvard Grieg. Just det. Och det var det första egentligen fyndighet vi gjorde på Utsira Hai. Och så sen så bestämde oss efter Edvard Grieg. Eller de sa att på östra sidan av Utsira Hai kan det vara samma sak som västra sidan. Och då borrar de på vad kallas för Alvaldnes i 2010. Och då kom vi in. Alltså, då visste vi inte riktigt vad vi hade. Va? Det var så stort så att man kunde inte se strukturen. Strukturen kom utanför licensen. Men vi hade en liten känsla av att det kunde vara rätt ordentligt. Men sen ett år senare så bara Statoil eller en annan licens. Ja. Och så då visste vi att vi hade någonting riktigt ordentligt. Så gudskelov hade vi tagit 10% i den licensen också. Så, okay. Så nu har vi alltså 22,6% i hela fältet. Och det är nog, jag ska säga, det är nog världens största projekt just nu. Det kommer alltså komma i produktionen i slutet av 2019. Mm. Det är en enorm projekt. Du kanske kan visa en film om det. Vi ska göra det, okay. För fältet heter Johan Svedrup. Okay. Ja. Och vi ska se på en film som är magisk. Det är lite varning för gåshud här nu faktiskt. Så vi kikar på den. Är värt en applåd, är det inte det? Tack. Ett stort, stort projekt. Ja, ja det byggs lite över hela världen. Va? De största delarna byggs i Sydkorea just nu. Och så allting kommer ihop långsamt. Men om ett år så kommer allting finnas på plats. Men just nu så finns det ungefär 20 000 människor som jobbar på projektet. Och kostnaderna på första fasen, alltså det har gått ner ordentligt, för det var stora ändringar i industrin de sista åren. Ja. Allting har blivit billigare men också mer effektivare. Så vi ligger ungefär på 90 miljarder norska kronor. Det har gått ner från ungefär 30% från början.
Och första fasen kommer komma i produktion, alltså slutet 2019 vid 440 000 fat om dagen. Och sen går det upp till 660 000 fat om dagen. Så det kommer vara alltså 25% av hela norska oljeproduktionen. Lundin Petroleum som bolag har ju också vuxit efter det här fyndet. Det är någonstans börsvärde på 60 miljarder. Men har marknaden förstått hur stort det här fyndet är? Ja, förstått och förstås. Jag tror att många av våra aktieägare förstår sig på såna här grejer. Men jag ska säga analytiker har lite svårt att förstå. Ja. Men det är intressant att se varför det har sån stor alltså impact kan man säga. Och ibland så tittar man lite, man kan bara titta så långt framåt. Men på såna här fält så måste man titta mycket längre framåt. Det är det som är kanske svårt att se. Ja. Ni har ju 22,6% av det här fältet, va? Ja. Hur mycket är det värt? Ja, det kommer för norska staten så är det värt ungefär 700 miljarder norska kronor i inkomster. Ja. Men vad kan det vara värt? Så för det är svårt att säga, för idag så har man alla de där fälten, de börjar i en viss storlek och sen börjar de att växa. Idag så säger vi att det finns mellan 2 och 3 miljarder fat i reserver. Jag tror att det kommer öka. Okay. Vi har sett det på Edvard Grieg. Va? När vi började producera så fanns det ungefär lite under 200 miljoner fat. Nu börjar vi närma oss 300 miljoner fat. Så jag tror innan vi i slutet av det här året så kommer vi nog öka på reserverna igen. Right. Så de bara växer och växer. Jag tror att om 50 års tid så kommer det ändå producera. Statoil lägger ju 40% av det här fältet, va? Just det. När man läser på lite om det här så är det många som nämner att de kanske skulle vara intresserade av att köpa er del. Är det inte så det? Ja, alltså Statoil är våra näst största aktieägare. De äger 20% av bolaget. De skulle nog vara intresserade av att köpa ut oss, men jag tror att norska staten har sagt att de vill helst se olika aktörer i Norge. Och jag tror att vårt inflytande i Norge har blivit rätt stort nu. Det är viktigt för norska regeringen, norska staten att se att vi kommer inte bli ett av oss. Vad krävs det för oljepris för att det ska vara värt att få upp den här oljan? Ja, det är intressant också. För början så sa vi att vi behövde minst 25 dollar per fat. Nu med kostnaden som har gått ner så behöver vi minst 20 dollar. Vad tror du då? Vart ska oljepriset gå? Ja, det är svårt som sagt vara, men marknaden är så konstig, va? Men vad man kan säga är att oljans efterfrågan ligger på ungefär 100 miljoner fat om dagen i världen, alltså på världsmässigt, och det fortsätter att växa, va? Och i år så kommer det växa kanske med 1,5 miljoner fat igen. Och på andra sidan så ser man att det finns inte så många projekt utom Johan Sverdrup idag som på sån här storleken. Så man vet inte var den här oljan kommer komma ifrån. Så jag tror att man kan se att det kommer vara någon sorts squeeze som kommer upp rätt så snart. Mm. Om man kollar på... Det är omöjligt att inte tänka på andra sidan av oljetillgångar. Så pratar man många gånger om klimathot och den sidan också. Och då pratar man stranded assets, så vi inte ska ta upp den här oljan och så vidare. Hur ska man tänka som investerare där, oavsett vad man tror på det eller inte, men det är ändå en risk man måste ta hänsyn till. Hur tänker du där som är verkligen inne i oljebranschen? Jag tycker för oss vad som är viktigt är att man ska utveckla den oljan som har alltså minst impact. Va? Alltså, man kan titta, i Norge så har den carbon effektiviteten på oljan som produceras i den bästa i världen. Alltså det är ungefär 10 kilo av carbon per ton. CO2 per ton, koldioxid per ton. Ja. Världsgenomsnittet är ungefär 20 kilo.
och Edvard Grieg som vi producerar i 5 kilo. Men Johan Sverdrup kommer vara nästan 0. Så det är det mest effektiva sättet att ha producerat. Det är det som ska utvecklas först, tycker jag. Känns det orättvist att vara i oljebranschen? Det är för att alla vi andra, vi pekar på er. Men å andra sidan är det ju ganska lätt att inse att världen stannar ju upp utan olja. Vi är ju helt beroende av den. Hur känns det? För det blir ändå alltid producenterna som man pekar på. Och skrina bort. Ja, eller man måste klaga på någon. Ja. Nej, det är okej om de klagar på oss så länge vi tjänar pengar. Okej. Ja, så kan det vara förstås. Vet du vad? Om man läser på om familjen Lundin. Mm. Så det är nästan som att läsa en Hemingway-roman. Det känns ganska äventyrligt. Ja, det har varit en intressant historia. Rolig historia. Det är ett stort mått av äventyr, känns det. Hur var det att växa upp med Adolf? Ja, det var ingen skillnad mellan business och pleasure. Va? Nej. Det var alltid snack om business runt matbordet. Och det var rätt fascinerande att lyssna på honom, för han hade aldrig fantastiska historier att komma hem med, och han blev smittad. Var det självklart då att ta över? Ja, inte helt självklart, men jag vet, när jag var ung så ville jag vara detektiv, jag ville vara sån oceanograf. Men han gjorde det så romantiskt på något sätt. Och ja, du kanske redan har hört den här historien om när Lucka, jag satt på stranden en gång och så han kom och sa till oss att ja, nu vill jag, jag var ungefär 11, jag tror Lucka var 13. Och så då sa han, kom han fram och sa att ja, nu tycker jag det är verkligen tid för er att bestämma vad ni ska göra med livet. Så då sa han, ja, en av er kan välja mellan bergsingenjör och en annan kan bli oljeingenjör. Ja. Jag kommer tillbaka om 10 minuter så får ni säga vad ni ska bli. Ja. Så Lucka och jag tittade på varandra och så vi sa ingenting. Och så kom han tillbaka. Och så, precis innan han kom tillbaka så tittade Lucka på mig och sa, ja, du kan vara oljeingenjör. Ja, det är ganska tuffa tag. Men ni har gjort ett enormt avtryck i den globala råvaruvärlden. Så är det ju så att familjen Lundin är verkligen ett jättestarkt namn. Ibland missar vi det kanske i Sverige. Känns det så? Ja, det jag tycker var det Leif som sa det just innan, att man kommer över en viss gräns, man kommer över en viss nivå och sen får man mycket mer makt, va? Och sen händer saker. Så jag tror att vi kommit över den där, man kan kallas för den där tröskeln. Och så kommer grejer till oss, va? Och så det gäller bara att välja de rätta grejerna. Mm. Och det är det som är bra. Och det är nog, det är nog Luckes stora styrka. Att han kan säga snabbt om det här kommer fungera eller inte. Men det är ju, du pratar själv om romantik och det är klart det finns en stor romantik kring oljebusinessen och råvarubusinessen. Men det finns ju också en liten tuffare sida, och det är det att det har pågått en förundersökning nästan ett år nu mot dig personligen om folkrättsbrott i Sudan. Och min fråga är egentligen, hur känns det? Hur tänker du kring det? Ja, det är klart att det är tungt. Man är väldigt besviken också för det. Vad jag tycker vi gjorde i Sudan var väldigt bra. Va? Vi var investerare i Sudan. Vi försökte hjälpa. Vi försökte vara en positiv influens över regeringen och vad som hände där. Och den här undersökningen nu som har hållit på i 8 år, som du sa, va? Det är, om man kan säga i början så kanske man frågar sig frågor, gjorde jag någonting fel? Va? Men efter 8 år kan jag säga att jag är helt 100% säker att jag inte gjort någonting fel. Ja. Nu känns det ju som, du tror själv att det blir åtal inom kort, va? Eller? Ja, det är möjligt. På sätt och vis så är det bättre. Det måste ta slut någon dag. Så lika bra att det tar slut förr eller senare. Jag tänkte att vi skulle gå in i alla turer kring det där. Men när jag läste om det så var det ett citat som stack ut lite grann. Och då sa du att du känner att du hade fått en kniv i ryggen av svenska regeringen kring den här frågan. Vad menar du med det?
Ja, men svenska regeringen, vi hade diskussioner när vi skrev, alltså vi var i Sudan början 90-talet och sen skrev vi på det där avtalet med alltså block 5A var det. Det var mitt 97. Runt den tiden så hade Sverige en politik av constructive engagement mot sina länder, att man ska istället för att dra ut sig och göra sanktioner ska man bli mer involverad. Och det, okay. Och så det fanns inga sanktioner, det fanns inga EU-sanktioner, det fanns inga svenska sanktioner mot att gå in där. Så, och så sen efter allt när kritiken kom ut, alltså det kom ut vid 99-tiden, så då hade vi helt alltså open book. Då sa vi, okej, vill ni komma och se vad som händer här, så ni är bjudna. Så vi bjöd in massor med olika diplomater och vi bjöd in alltså människor från svenska regeringen, men de tackade nej till det. Så, eller svarade aldrig på inbjudningen. Och så sen 8 år senare så började jag med förundersökningen. All right. Vi skippade. Vi hoppar över på en helt annan sak faktiskt. Och det är så här, om man tar Lundin, era olika bolag, så är de ju väldigt ofta favoriter bland oss småsparare, privatsparare. Hur kommer det sig, tror du? Ni är nästan så här fans, kan man säga så. Mm. Ja, det känns som det är många som har varit med er länge. Ja, de har varit med från början. Många har varit med från början. Och det är de som... De som var där i början, de var lite smittade som vi var av farsan, tror jag. Och, och det är roligt att se att de är ändå där. Va? Och, ja. Jag tycker att det, man kan säga att det kanske de är... Jag hoppas att de flesta har tjänat mycket pengar, men det är också varit med i äventyret. Mm. Jag tycker det är roligt. Och det äventyret har ju fortsatt även efter er far dog. För du och Lukas tog över för ungefär 10 år sedan, skulle man kunna säga, va? Hur kändes det att ta över? Ja, alltså det var, man kan säga att det var inte någonting man tänkte på. För, vi hade tur, lucka och jag, när vi började i businessen så fick vi så mycket ansvarighet. Med samma. Så vi fick göra våra olika tabbar och ibland så fungerar det inte. Ibland fick man gå tillbaka så jag är ledsen när det gick fel. men sen så vi hade så mycket förtroende mellan varandra. Så, och så när han blev sjuk så började vi redan klart att diskutera hur fortsättningen och så. Det var ingen tvekan om hur det skulle fungera. Så det var en naturlig process, måste jag säga. Vad har ni för relation? Tävlar ni mot varandra? Ja, det är som brorsa. Vi slogs mycket när vi var barn. Men, nej, vi har väldigt roligt. Vi omgångs mycket och så vi har mycket roligt tillsammans. Vi är väldigt annorlunda. Berätta, på vilket sätt? Ja, Lucky är en sån här... Han agerar först och tänker sen. Jag brukar, han använder instinkt. Jag kanske tänker för mycket. Men det är en bra komplement och vi kan säga att jag tycker att vi är bästisar. Säger man det, bästisar? Ja, absolut. Ja. Vad härligt. Mm. Vet du vad? Det är ju någonting otroligt rafflande eller häftigt det här med olja, fynd och så vidare. Det är nog därför det gör att det skapar ett så stort intresse. Det är ibland väldigt kontroversiellt. Många som ifrågasätter. Och ibland är det också väldigt härliga känslor, som till exempel när ni hittar Johan Svedrup. Stort tack för att du ville komma hit igen. Tack ska du ha.